Du lyssnar på Spelsnack avsnitt 457 och idag är det jag, Jimmy, och med mig har jag Oliver! Hej! Och Amanda! Goddagens. En ny vecka igen med massor av spel. Du försökte finta mig där, men det gick jag inte på. Försökte inte, Genom att säga Oliver först? Ja, precis. Nu tycker jag att du är lite så här självgod här. Jag tror att jag väljer dig först alltid. Ja. Så gott som alltid. Ja, jag vet. Det är för att det är enklast. Det känns så konstigt att säga Olivers namn först och sen komma till Amanda när jag faktiskt taget sitter mitt emot dig. Ja. Nu Oliver, är du tillbaka? Ja, hej. Jag har ju hört att du har ju... <laughs> ja, jag har ju hört att du har ju spelat lite Halo i veckan utan mig, till min stora hjärtesorg. Jag känner mig utbytt. Ja. Okay. Alltså, du, du spelar bara Fall Guys nu för tiden. Så att... Det gör jag inte. Uh... Vi har spelat väldigt lite Fall Guys den senaste tiden. <laughs> vi ska komma till det mer sen, men vi är faktiskt lite besvikna på Fall Guys. Uh... Men du måste ha kört en ny uppdatering i alla fall, Oliver. Ja. Vilket inkluderar Forge, ett nytt Battle Pass, Season Pass? Ja, jag vet inte vad de kallas längre. Ett, ett, ett mini-battle mini pass på 30 ett, nivåer. Ett ett mini battle pass. Och um, är det några nya multiplayerbanor också? Två nya kartor. Okej. Okay. Um, I... Jag vet inte om det är en ny... Eller om det är... För att det är två nya multiplaykartor i liksom vanlig arena. Alltså 4v4 uh, Och jag mm. vet inte om de har lagt till en big team. För jag spelar väldigt lite big team. Uh. Och så är det ju Network Co-Op de har lagt till också. Och ja, gjort om XP-systemet. Jaså? Hur, hur, Okej, okay, då är jag ju mest nyfiken på hur har de gjort om XP-systemet och är det bättre eller sämre? Uh, jag tycker det är bättre. Uh, alltså förut så har det fungerat så att din primära XP kommer in genom uh, challenges. Weekly challenges. Och... Uh, det, jag tror att det var kanske... var det? 20 stycken eller någonting? 15? Man behövde göra för att liksom få uh, varje veckas Ultimate Reward. Vilket var liksom typ... Ja, Novice mm. eller något sånt där. Um, och uh, sen så hade de också... Jag tror det var... Jag kommer inte ihåg exakt hur mycket XP det var. Men du fick, du fick lite XP också för att köra, liksom, bara för att, uh, köra en match. Och sen mm. fick du... Och, och Liksom varje ny dag. Så jag tror det var... Var det typ 300 XP man fick för första matchen och sen fick man lite mindre för varje match. Och sen när man hade kört fem match... fem Eller om det var tio matcher. Så får man eh, minimum för matcherna. Mm. Eh, och så är det liksom challenges som gäller då. Eh, det de har gjort nu är att... De har lagt till så att du får mer XP baserat på vad som faktiskt händer på mm. under matcherna. – medaljer och sånt eller? Alltså – om vi säger att du, om du är eh, topp 50% i ditt lag. Liksom, eh, en av de två eh, med mest poäng i ditt lag så ja. får, du, får du XP. Ifall du vinner får du mer XP. Ja. Eh, och, och sådana grejer. Men um, sen har de också gjort att uh, utmaningarna är, eller ch de challenges som finns, är betydligt mer öppna. Så förut kunde det vara liksom att uh, ta 10 zoner i land grab Eller vinn tre matcher i uh, oddball eller håll. Eller, eller typ döda tre pers med uh, bollen i oddball. Nu är alla utmaningar sådana utmaningar som kan göras i vilket läge du vill. Ja, vad skönt, så man kan liksom alltid spela. Så att om jag är sugen på att köra typ Team Slayer då behöver jag inte hoppa in i Oddball bara för att få lite XP. Precis, så allting kan göras vart som helst i multiplayern, så att säga. Mm. Så, så nu är det mer grejer som äh, Få tre milikills, eller äh, Döda sju pers med Battle Rifle, Assault Rifle-pistolen eller Granaten. Um, sådana grejer. Mm. Så att jag, jag känner att uh, det går snabbare och jag behöver liksom inte ens nödvändigtvis sikta på att klara alla challenges. Det bara nästan händer. Ja, och får man till. Fan, en grej liksom ofta när utvecklare och sånt gör om i sina XP-system. Så brukar det till en början kanske se bättre ut och sen så visar det sig att oh, men, vi har dragit ner på XP så det kommer att ta längre tid här. Eller hur, hur, hur känns det då? Liksom, känner du att du får tillräckligt eller känner du liksom att process ha Ja, alltså. Nej, jag tycker att det känns som att man går upp i en rimlig takt. Liksom. Ja men vad bra. För att det, det, vet jag, det är liksom typ... Ja men som Fall Guys. När de ändrade till free to play så var det så att första säsongen så fick man typ nästan ingen XP alls för att köra matcher utan det var nästan bara knutet till challenges. Men då fick man ganska mm. mycket från challenges också så det gick ganska fort att levla. För fort antagligen tyckte de. För att sen till säsongen efter det så var det typ, ja ah, men nu, nu får du mindre XP från challengen eh, men du får mer i varje match. Men utslaget på helheten så är det typ ingen skillnad. Det bara ser annorlunda ut. Mm. Alltså jag tror att eftersom att den XP som du får um är mer lättillgänglig. Att liksom du, du tvingas inte in i massa spellägen du är bekväm med och så vidare. Mm. Så, så blir det liksom ett stadigare flöde. Jag tror att mitt problem nu är att eh, jag är klar med alla liksom, weekly challenges för snabbt egentligen. <laughs> ah, okay. men, men då känns det också som att okej, okay, nu har jag varit duktig. Nu fick jag min week, weekly. Um, uh, ultimate weekly reward. Vilket ja. förut kunde vara lite av en sure. Liksom, nu är det ja, ganska speciellt lätt. Speciellt man kommer till sista, uh, sista challengen och så är den liksom skitdryg. Ja. Uh, nu, nu Denna veckans sista var spela fem matcher. Ja okej. Okay. Men, men, uh, men är det fortfarande på samma sätt att du måste klara alla challenges och sen låser du upp den sista? Precis. Okay. Jag hade ju nästan hellre haft att de hade liksom en challenge som, är, som du kan arbeta på under hela tiden. Så den kan vara lite svårare, men du kan hela tiden hålla på med den. För att det, jag kommer ihåg att någon gång hade jag sett typ att den sista weeklyn var typ att ja få, få fem stackkills eller, eller någonting sånt. Eller döda mm. så här många när du är typ osynlig eller döda så här många gånger med hammaren. Och det var ju liksom att jag har ju gjort det här redan under tiden jag har försökt ta de andra challengerna och sen så kommer man till den så ska man göra om det och det, det är lite jobbigt. Tycker ja. jag. Jag okej okay. ifall, ifall den sista utmaningen är liksom alltså. Ja men det är såhär, spela fem matcher då är det ingen fara. Ja, nej precis. Um, men det och de har också gjort att uh, liksom veck veckans ultimate för att folk var liksom ja ah, jag får ett liksom emblem jag inte kommer använda. Nu är det mer faktiska typ att du får ett visor eller om det är ja. Någon attachment eller, eller en weapon coating eller vad det nu kan vara. Så att... Um, ja, och jag tycker de nya, två nya kartorna är kul också. Jag, um, jag har inte spelat dem jättemycket, men, men tillräckligt för att ändå köra. Ja, det här är nice. Mm. Jag tycker, och Forge-läget. Nu, nu Jag har, inte, jag har inte varken kreativiteten eller tålamodet för att sitta och pilla i Forge. Men jag har gått in och liksom kollat lite på vad andra har gjort. Och det, mm. det är faktiskt ganska imponerande vad, vad den här versionen av Forge kan göra. Förut ja, var... så har det liksom varit att... Uh, man ser väldigt tydligt när man spelar en liksom allting ser likadant ut. Det finns mm. typ en, en textur på liksom, de här olika klossarna man använder. Och nu är det att det kan vara svårt att se liksom. Är detta en fortsbana eller är det, ja man vet att det är en fortsbana för att man ja, har men, kollat. Men, <laughs> men visste du inte men, om det så är det liksom så här att oj det här ser väldigt imponerande ut. Nej, nej, precis. Det, det ser mycket mer liksom, naturligt ut och smälter in mm. med så att det var ju grejen typ med alltså ända sedan egentligen 343 tog över Forge-läget är det att det har ju sett väldigt naket ut. Det är liksom såhär vita boxar. Mm. Eh, och sen så, nej, alltså min favorit liksom Forge är från Halo Reach men där var ju allt det här det liksom ha, ha, precis. Man blir liksom trött på att se samma utseende hela tiden. <här> eh, alltså men hur... att, jag tycker att de borde, de borde verkligen dra nytta av liksom, community-skapelser. Och... Och försöka arbeta in det liksom i vanliga playlists också. Mm. Um, men ja. Men hur fungerar kampanjkap då? För det är ju... Eftersom det här spelet har en lite annan struktur än mm. vad tidigare Halo har varit. Så det är inte liksom så här lika solklart över hur det fungerar. Um... Alltså, ja så, så här. Eftersom att det är liksom, alltså det är ju i princip ett open world-spel vi pratar om. Mm. Uh, och uh, du kan inte liksom, en spelare kan inte vara på ena änden av kartan medan den andra är på den andra änden av kartan. Uh, <laughs> men... Finns det någon liksom längden man uh, kan liksom längd vara från varandra? Precis, jag, jag har inte testat exakt hur långt det är men vi har aldrig mm. liksom, vi har aldrig sveps ihop igen. Uh, jag, tror att, jag tror att Joseph Staten sa någonting om att liksom den radie som vi har där, där man har fritt spelrum. Uh, och de sa liksom att de ville se till liksom att alla att spelarna kan liksom flanka olika objektiv från olika håll utan att det liksom blir att man bara fan, nu drog, drog sig jag till hosten igen eller whatever. Mm. Så att de har ungefär, tänk typ radien av den största big team-bana och dubbla den. Ah, okay. Så att eh, det är eh, det är ändå, man kan säras ganska långt. Liksom. Jag, jag har inte haft några problem. Mm. Eh, jag undrar vad liksom jag liksom måste... anledningen till att de inte lyckas få det att funka då, så att man kan liksom vara på hela liksom, open world-kartan fritt. Eh, om det är någon kalkylering eller hur fiender det kommer spana fram. För det var ju typ en av de grejerna som var roligast i Gotham Knights när jag och Amanda körde den nu. Det var ju det att vi kunde ju faktiskt vara på hela kartan vart vi än ville. Mm. Nu kanske inte den kartan lika stor heller som den är det förvisso. Men det var ju ändå ganska skönt liksom, att det spelar ingen roll om Amanda var längst i norr och jag var längst i söder. Vi kunde ändå vara på de två skilda hållen. Nej, jag vet inte. Är I, uh, I Gotham Knights också Xbox One? Uh, nej, det är inte. Ja. Det är faktiskt sant. Det är bara på nya så uh, Alltså, jag, det finns säkert en miljard anledningar. Uh, jo, jo, men... Eller, jag, bara, men jag, det. Uh, jag tycker att, alltså nätkoden... Man märker liksom att okej, okay, det här är... Det är inte riktigt lika... Jag skulle inte säga att det är laggigt. Men det, det har några liksom tekniska skavanker här och där som jag inte märkte mm. när jag körde det själv. Ah, okay. uh, att det känns som att det laddar längre exempelvis. Uh, när man dör. Och uh, vi har faktiskt fastnat i laddningsskärmen ett par gånger så att vi har behövt starta om spelet. Uh. <kör> uh. För Det är lite synd för att när for tog över från Bungie, så är liksom deras nätkod för att spela co var mycket, mycket bättre. Mm. För jag, jag kommer ihåg alltså, när jag spelade på mobilt bredband hemma i skogen. Liksom, så, när vi körde Halo Reach eller ja, Halo Anniversary då också, men det byggde ju på gammal nätkod. Så, mm. det, var ju, alltså, det var ju sån delay för mig när vi spelade så att det, det liksom, man var knappt behjälplig. Jag var som en glorifierad spar, eller spanpunkt för dig. Mm. När vi körde på svårare. Och i Halo Anniversary, eh, då var ju till och med siktet eh, lagg. Så att om jag liksom styrde spaken till höger så tog det kanske typ en halv sekund ibland innan siktet ens rörde sig. Eh, och det försvann i alla fall i Reach. Men där var det så att hoppade jag så tog det längre tid eller typ sköt jag så tog det längre tid. Det var svårare. På det mm. sättet. Eh. Alltså så, så illa är det inte. Alltså, det, ja. det är väldigt, väldigt små skillnader liksom i nätkorn. Liksom att... Eh, det tar ett par millisekunder för ett headshot att regresseras exempelvis. Vilket mm, det, det, okay. är, det är inte tillräckligt för att någonsin liksom störa spelets flow. Nej, och du, men, och du behöver inte kompensera siktet för att ois är inte där egentligen. Nej, precis. Men, men det är liksom din hjärna uppfattar liksom att okay, det, det där tog någon millisekund längre än vad det, än vad det gjorde när jag körde liksom offline eller själv. Mm. Uh, ja. Det var ju men, lite som nu när jag spelade... Godawar Ragnarök. Eh, och jag körde ju på Quality Mode för att jag ville att spelet skulle se så snyggt ut som möjligt. Mm. Men när fienderna började bli för svåra, alltså när man gör liksom de här extra grejerna. Och jag var så här att Kratos är så jävla seg. Alltså det är så att jag tycker jag inte får liksom den inputting jag vill ha när jag trycker. Så då ändrar jag till Performance Mode så att jag liksom kan få mer smooth. Jävlar vilken skillnad! Mm. Alltså det känns jag... nästan som natt och dag. Jag har bara kört per Performance Mode så jag Mm. Nej, så, så du, vet, du känner inte till det här problemet. Men det var verkligen så, för att jag mötte ju då typ en av spelets svåraste bossar. Och det var liksom bara så att alltså jag tycker inte att Kratos reagerar tillräckligt fort när jag trycker. Så jag bara, jag måste testa att byta till performance mode. Och det var liksom så säga: oj, nu gick det väldigt mycket lättare. Nu mm, gick det bra. <laughs> så att, där ser man ju liksom skillnaden på 60 och 30. Då. Mm. Liksom direkt i praktiken. Mm. Men ni har inte tagit igenom hela Halo-kampanjen eller? Nej. Um, jag skulle säga att vi kanske är en tredjedel halvvägs. köpa kör på Legendary. Okay. Mm. Jag har inte uh, spelat det på Legendary heller. Nej. För det är inte lika lätt att spela Infinite som något annat Halo. Just på grund av den öppna världen. Nej, det alltså liksom inte, det, det man, finns man hoppar mer. inte in. Liksom lika så här att ah, men nu ska jag bara köra några halo-banor. Utan det är så bara, ja ah, men det är allt det här sidogrejerna. <laughs> mm, det med. Och sen är det liksom cool. att uh, ifall du inte har en effektiv liksom, entry point för en stor bas. Så kan du liksom fucka dig själv lite. Mm. Uh, men, uh, men, men, men... Men det är kul i övrigt. Och... Uh, det är kul. Man, man kan liksom... Hookshotta liksom varandra. Som att typ slungas på varandra och det är ja, en del roliga grejer man kan göra. Alltså att du liksom kan, säg att eh, din partner hoppar liksom upp, där och liksom börjar få lite fart. Så hookshottar du din partner så flyger ni liksom. Kommer du iväg med en jävla fart då? Det, alltså... I teorin tror jag att det, det, det känns som att det borde vara möjligt men ehm... Men det kräver ju sån jävla koordination. Alltså det ja, gud, ja, det är ju liksom inte något man, alltså med tanke på att man får i fart när man hookshotar. Liksom. Mm. Men en sån, en sån sak som att jag kan liksom hijacka en banshee och boosta iväg och han liksom hinner hookshotar mig så han följer med mig en stund. Och ja. Så att, ja, nej men vi, vi har haft kul med det. Um, ja, men det är lite häftigt. Och, och du och jag ska ju testa all Skullson också någon gång. Ja, men det, det ska vi göra. Det ska vi definitivt göra. Det... Det omöjligt. Nej då. Inte alls. Vi, vi måste ju fortfarande klara alla andra Halo-spel med -On också på. Det är omöjligt. Vi körde ju Halo 1 med Alskalls Eller vad vi ja. trodde var Alskalls Vi hade till och med fuskskallarna på för vi tänker det är ju Alskalls ja. eh, Och Jag tror vi satt på typ var en bana, tog typ 5-6 timmar. Och så fick vi ingenting för det. Men man måste typ köra Playlisten tror jag. För att det ska räknas. Ja. Om man ska spela laser så får man inte ha de skall som faktiskt hjälper dig. Du, måste bara, du får bara ha de skall som förstör ditt liv. Ja, och jag fattar uh, inte hur man ska klara Halo 1. Nej, jag... För det var så jävla svårt. Men vi har, har klarat vi, vi Halo Reach. Det var en Ehm jag tror, oh, hey. Vi körde aldrig liksom från start till slut men, men vi hade ju kört varje bana enskilt. Liksom. Ja, för, för att i Reach of kom det upp challenges. Liksom att mm. Det kunde vara så att ja, men den här veckan ska du klara laser på den här banan. Mm. Eh, det var hårda bud. Det, var ja, det, var det hade de inte kommit undan med idag. <laughs> alltså ja, alltså, nej men det är bara för att det var ju inte... För där fanns det ju också challenges som var beständiga, som inte var vecko eller dag... Liksom dagliga. Utan de det var ju Munchly. Du... Ja, men det hade de. Men sen hade de också Challenger som var liksom för spelet. Alltså hela tiden. Mm. Eh, och det fanns mycket fler sätt att få pengar på där också. Att kunna köpa, Men sen så var ju allt snordyrt i Halo Reach. Alltså det var ju liksom så mycket oh. som du och jag spelar Reach. Det liksom är inte sin i närheten att få liksom, de dyraste grejerna. Nej. Men kul att det ändå fungerar relativt bra då, eh, med Infinite. Jag borde ta så någon gång. Men Amanda, du har ju spelat i senaste säsong. Det har du också. Ja, det har jag. Jag ville bara informera dig om det ifall du hade glömt av. Ja, jag har glömt helt bort. Jag har förträngt det. Vi har också spelat med Stefan. Ja, det har vi. Så Vi satte oss en liten vända igår kväll och spelade tillsammans och eh, försökte få bukt på deras eh, Chatt. Oh, Gud, ja. alltså, det lustigaste med, med den partychatt som finns i Fall Guys det är att det finns ingen separat kanal för partychatt och eh, spelljudet. Så att när man använder då deras egen liksom, chatt i spelet då kommer allt ur tv-högtalarna. Och Det går liksom inte att få. För att jag, kör, jag sitter på Xbox-konsolerna eh, och då har jag liksom ett headset som enbart för chatt. Men jag får liksom inget ljud ut i det. Utan allt kommer ut genom tvn. Så att det var liksom så att jaha. Så då fick vi lösa det med att, ja, vi kunde ha suttit på Discord såklart, men, men då fick jag fick helt enkelt använda mitt vanliga headset. Så allt ljud ljöd samma. Och när jag hade min mikrof mikrofon på, då var det ju dessutom så att Stefan hörde mitt spelljud också. Ja, jag tror att det är dina hörlurar. Ja, det är ju mycket möjligt. Det är, alltså, det är, jag tror att det är, för det är, de är väl ganska billiga, det är väl som du har kört på Ica bara, tror jag. Ja, absolut. Ja, precis. Jag, för att så här, lite sämre hörlurar kan göra så att de läcker igenom ljudet i mikrofonen. Men, men det brukar aldrig vara ett nej, problem. Nej, det händer inte alltid. Men det, är liksom, det kan vara med Playstation-kontrollen specifikt. Att det är någon vajsing. Vi brukar det sitta i Discord annars. Ja, fast vi har ju faktiskt suttit i vanligt party. Ja, men, par med de här ja, men det är bara för att party, party separerar eh, speljudet mot partyljudet. Och eftersom Fall Guys inte gör det. Ja, ja, men precis. Så är det förmodligen därför. Men vad tycker du om de nya banorna? Jag är lite kluven faktiskt. Jag tycker att vissa element är ganska så roliga. Den senaste säsongen, alltså den tredje säsongen sedan det blev gratis, heter Sunken Secrets, vilket betyder att det liksom är lite havstema sådär. Det är lite tentakler som kommer upp och försöker ta tag igen. de har fortsatt med vissa element och eh, gjort det till hinderbanor, till exempel slämet, eh, Som gör att man liksom magglider i stort sett, det vill säga att man kastar sig ut som i en rutschkana. Och sedan så åker man ner, så det finns liksom en hoopsie-version då, där man ska försöka ta så många ringar som möjligt. Och sen så finns det liksom en regelrätt hinderbana, det bara ska gå så fort som möjligt egentligen och ta sig till mål. Och jag tycker att de är ändå ganska så roliga, även att de är onödigt lika. Jag tycker att det hade räckt att ha hoopsie-banan, för att den tycker jag liksom är roligare. Just för att jag älskar hoopsie. Och sen så har vi också någon form av labyrintbana som på pappret är det en ganska så rolig idé. Men i stridens hetta så tycker jag att den blir lite för jobbig. Alltså, så det är som den banan går ut på det är att det är en stor platta liksom i mitten där man liksom kan se vilken, vilken linje är det som går till rätt portal. Det ser ut som sådana här knep och knåp labyrinter. Ja, men precis. Och så får man gå in i rätt portal och så kommer det liksom till nästa del av banan som är samma sak. Och sen så blir det, det kommer fler hinder på den här plattan så det blir svårare och svårare att se vart den här linjen går. Och går man in i fel portal blir man tillbakaskickad. Ja. Man kan också komma tillbaka på den banan man är på. Eller på den plattformen. Men man kan också bli tillbakaskickad en bit. Ja, det är lite jobbigt för mig som har så dåligt minne. Jag brukar ha ganska så bra minne faktiskt. Men flera av de här gångerna så är det liksom att man zoomar in och fokuserar sig himla mycket på det nya pusslet. Som man för övrigt liksom inte Mitiskt hinner lösa i och med att det går ju så himla fort. Jag antar ju att många liksom bara chansar och bara springer. Så oftast har jag liksom bara försökt att följa flytet av flest motståndare egentligen och hoppas att jag ska liksom komma in i mål innan flera andra gör det. Ja, för Problemet är att man kan inte se vart de hamnar. Så att även om man tänker sig att jag följer bara efter någon och så hoppar man in och så du kan inte veta att det är rätt. För du kan, inte se kan man ju om man... se om de kommer tillbaka om de liksom droppar ner igen. Ja det kan man göra beroende på vilken portal de hamnar i. Då. Men Precis. oftast så kan du liksom inte bara räkna med att det är rätt. Och sen så finns det någon form av finalbana som faktiskt är ganska så rolig och då har man liksom massa olika plattor. Det är egentligen fyra stycken sektioner med plattor och varannan platta är en fast platta. Varannan är en sån som när man hoppar på den så blir det nästan som en liten timer. Så hoppar jag på den igen då åker den ner. Så då blir det liksom färre plattor ju mer man hoppar runt egentligen. Eh, och sen så sticks tacklar upp och liksom slår till en så man liksom flyger upp i luften och då åker ner i slämet. Mm. Och sen så finns det en blastbana också där man liksom kastar bollar på varandra. Sådana som exploderar. Ja. ja det, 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 är inte lika, det är inte lika många banor som kommer i den här nya säsongen som det brukar vara. Jag tror det är fem totalt som är nya och det brukar kanske vara en sju, åtta stycken. Men brukar det verkligen vara det? Jag tycker att fem, sex stycken är ganska standard va? Jag tror det brukar vara fler än fem. Men om vi tar förra, det var ju rymdtema. Mm. Där var det väl typ fem stycken? Kanske sex? Mycket möjligare för mig att det var två nya finalbanor. jag är osäker. Sen brukar det komma lite i mitten. Men det har varit väldigt lite så här. Eh... Väldigt lite uppmärksamhet kring den här nya säsongen. För den kom ju liksom bara. För jag kan inte ens komma ihåg att under den förra säsongen att det blev någon mid-season update heller. Som det brukar vara. du brukar ju liksom köra att de släpper en säsong och sen när typ halva har gått så kommer det en ny uppdatering där man får lite nya varianter på Ibland släpps det någon till. Och sen så kommer nästa säsong. Men den här säsongen är liksom shadow droppade bara. Ja men exakt. Jag vet att Stefan någon gång skrev att det var dubbelt fame. Alltså fame är ju det som man får för ja, att gå upp, upp i nivå. Mm. Medan vi har kodos till exempel som nästan är helt oanvändbart numera. Eh, vilket är bisarrt för att jag sitter typ på 750 000 kodos. Ja, som jag liksom har samlat på mig sedan vi började spela. Och Jag kan liksom inte använda det till någonting. Det är helt värdelöst egentligen. Mm. Så man sitter där med all min kosing. Ja, det värsta var ju det för att i, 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 innan det blev gratis då så då när man vann så fick man ju kronor. Eller en, en krona, en, en kungakrona kan man säga. Eh, och Det var en valuta som man kunde köpa lite av de här mer exklusiva grejerna. Legendariska till exempel. Ja, och men när, när spelet blev gratis då förvandlades de kronorna man hade till kudos. Eh, Medan sen, sen det blev gratis då så är det det som kostade kronor förut det är en annan valuta som man köper för pengar. Eh, och Du fick inte kronorna omvandlade till den valutan utan de blev till kudos. Och kudos kan du typ inte köpa någonting med. Alltså, Amanda har så mycket kudos så skulle hon köpa allting från shoppen hela tiden, då tror inte jag att du hade kunnat typ, göra av dig med allting. Nej nej absolut inte. Liksom, även om du skulle sitta nu liksom, såhär, att Gå och kolla varje dag, köpa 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 så tror inte jag att du hade gjort av dig med dem, för förrän liksom, sakerna börjar rotera in igen. Så att du jag är liksom har praktiskt taget fall guys krösus. Ja precis, så att det, det är jättetråkigt. Hade man vetat att de skulle göra så med krona, då hade man ju liksom köpt. Då hade man använt dem på det, liksom, de grejerna man kanske vill ha. Ja definitivt. Ja, så att det är jättesint. Ja och framförallt så tycker jag att det är lite störigt och det gör lite liksom ont i själen att man inte fick en tydligare indikation på att det skulle komma en ny säsong. Vi kan naturligtvis ha varit jättedåliga på att uppmärksamma det och vi hänger inte lika mycket på Twitter längre och sådär. Men det känns som att det kom lite från ingenstans. Precis som jag sa tidigare så fick vi ett meddelande av Stefan om den här dubbla fejmen. Men jag har inte sett någonstans att det liksom skulle komma en ny säsong. Hade det faktiskt varit så att det skulle komma en ny säsong och vi visste om det då hade jag ju försökt att lägga manken till lite granna och kanske ta mig ännu högre upp liksom på den här levelstegen. Mm. Eh, och det gör mig lite sur. För att nu har jag för första gången inte maxat en säsong. Mm. Och det smärtar lite. Alltså jag vet att det låter lite patetiskt och fånigt och sådär. Men jag hade gärna velat att jag skulle vara den som liksom maxar varje säsong hela tiden. För Jag har liksom gjort det i två och ett halvt år nästan. Mm. Ja, men det är väl lite typ som när jag och Oliver också sitter och spelar Halo. Att man vill ju gärna ta allt i det här säsongspasset. Eller hur Oliver? Jo, det, det vill man ju. Mm. Men annars är banorna, tycker du de är Alltså Jag tycker alltid att det är roligt att spela Fall Guys. Naturligtvis. Men alltså, det blir ju svårare och svårare att komma på ny bra Ny bra. Nya bra idéer. Mm. Sen har de ju roterat ut en massa gamla banor också. Så ja, att det är, det är liksom... också fisik. Vilket också känns lite märkligt för att helt plötsligt, och det står ingenstans vilka banor som är med just nu, men det är väldigt, alltså man får spela väldigt mycket samma banor eh, och det är väldigt många banor som inte kommer. Och Stefan sa också det, att han sa att de hade roterat ut redan i slutet av förra säsongen. Eh, flera stycken, att det var typ nästan bara fem stycken i rotation. och Det är också lite tråkigt. För att En grej som var så kul med Fall Guys när jag kom i nya säsongen det är att alla banor finns där. så att Helt plötsligt så blir det, liksom, ja, det finns ett väldigt stort urval av banor man får köra. och Nu är det liksom så här, är det lite samma, samma. Ja, men precis, Jag märkte också det när vi spelade förra säsongen. att Det kändes som att det var samma banor som kom hela tiden. och Det blev lite enformigt när man ville spela det så mycket som jag generellt sett brukar vilja spela det. Och framförallt så känns det som att vissa banor kom orimligt mycket. Och vissa är liksom inte så himla intressanta och jag tycker inte att de är riktigt förtjänta av att komma så frekvent. Till exempel den här är det Stomping Ground, den heter, den med noshörningarna. Mm. Och även Perfect Match, det är två sådana banor som är lite snarkiga. Överlevnadsbanor generellt sett tycker jag inte är de roligaste. Alltså jag tycker ju de här Jump Club till exempel är ganska så kul för att det händer någonting i stort sett hela tiden. Med de här noshörningarna så behöver jag liksom springa runt i en cirkel hela tiden och akta mig för dem och de är otroligt opolitliga- och de har inget naturligt mönster att följa. Så man kan liksom inte lägga upp en plan utan man bara får springa för sitt liv egentligen och inte göra någonting vettigt. Och Det tycker jag är lite tråkigt. Det finns mycket fler banor som jag hellre hade sett skulle vara med. Och även lagbanor och så som inte kommer med lika mycket längre. Till min stora lycka har ju Hupsi, alltså Hupsi Daisy, den första Hupsi banan varit med väldigt mycket, den där man ska samla massa ringar. Mm. Både i förra säsongen och den här har vi fått spela den ganska så mycket och det tycker jag är kanon för att det är ju en jättebra bana och Jinx tycker jag också liksom är rolig. Um, men jag hade ju önskat liksom att de fick lite bättre rotation på banorna. Sen så verkade det på Stefan som att de faktiskt hade tagit bort banor som hade liksom blivit buggade på något sätt. Mm. Ja, det är mycket mer. Så det är liksom svårt för oss att veta som inte sitter vid utvecklingsbordet naturligtvis. Men Fall Guys har så oändligt många roliga banor. Och Jag tycker att det är väldigt tråkigt när man då får vissa banor som inte är lika roliga och att de kommer om och om igen. För att då förlorar man ju liksom den här kärleken som man vill känna till spelet lite grann. Men mm. vad tycker du om de nya banorna Jimmy? Det känns som att det är bara är jag som har suttit och Alltså, Jag tycker de är okej. Okay. Alltså det, det är väldigt kul att glida i slime tycker jag. Men annars jag har jag inte någon så här jättestor eh, åsikt om dem faktiskt. Uh, Vilken säsong tycker du har varit roligt, oh, gud, roligast hittills? Gud, jag, har, jag, har faktiskt, jag har faktiskt ingen aning. Jag tror nästan jag tycker den första riddarsäsongen var roligast. När Den kom. Den var väldigt rolig. Mm, för, men Då var också och det var nytt. Liksom, där där började de leka lite med de olika nivåerna. Uh, så jag tror att det är den, den tycker jag har varit roligast. Nyhetens behag var ju väldigt starkt då. Mm, så var det. Uh, ja, och det är ris och ros till Fall Eh, vi har ju också faktiskt klarat ut God of War allihopa. Eh, veckor sedan. Äntligen. Så att, eh, jag tänkte bara liksom köra en, en, en sista check liksom i, i det här forumet. för hur liksom, Levde det upp till förväntningarna? Hur, liksom, vad, vad tyckte ni om helheten nu när ni, liksom, ni är klara? Oliver, hur känner du för God of War? <laughs> ja, men jag, jag tycker det levde upp till förväntningarna. Det var... Nej, jag har liksom ett par skavanker men de känns så... De känns så liksom uh, småaktiga att ens ta upp. Uh, med tanke på hur jävla massivt och ambitiöst och välgjort spelet är på det stora hela. Mm. Jag... Uh, Jag var, alltså jag var väldigt eh, liksom emotionellt tagen av spelet de sista liksom, typ två, tre timmarna. Mm. Eh, att när det börjar liksom dra upp sig, eh, eller dra ihop sig. Och eh, insatserna är som högast. Det är liksom, typ bara satt liksom med konstant adrenalin, så satt och skakade i soffan. Liksom. Och eh, var väldigt eh, känslosam mot slutet. Eh, Väldigt dramatiskt. Alltså, alltså den här, liksom spel som går of War Rainrock, de kommer bara ett par gånger per konsolgeneration i princip. För att det finns liksom inte många, det finns bara ett handfull team i världen som har kompetensen och talangen för att få ett sånt här projekt att komma samman. Mm um, med, alltså det, det tog, det tog jag dagar efter att jag hade spelat klart det som jag, ens kunde, som jag ens kunde röra ett annat spel. Vilket liksom, det, det hände ganska sällan <laughs> liksom. Att jag, mm. När jag är klar med ett spel att jag bara fuck, ingenting känns lika spännande längre. I jämförelse. Och... Eh, Livet före och efter God of War Ragnarök. Precis. Eh, så att, eh, ja, nej, det leder absolut upp till 50. God damn, vilket spel. Vilket spel tycker du alltså, om man, vilket spel tycker är bättre? Nu när de spelar båda, ett eller två? Jag tycker det är svårt, ärligt alltså, jag, jag tycker att de... de... Jag tror att, eh, som sagt, på ett, på ett känslomässigt plan så tror jag att, jag, att det här slog hårdare. Um, helt enkelt för att det är så massivt och sam väl sammansatt. Um, och liksom det, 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 jag hade liksom ett, ett knippe förväntningar på hur liksom det här, den här handlingen skulle liksom utspela sig och vilka beats man skulle träffa. Och Inget av det liksom var ens i närheten än vad jag trodde. Det, det lyckades mm. liksom överraska mig flera gånger. Um, Medan det förra spelet också, det kändes så fräscht och spännande och nytt. Rinerock är liksom när man kommer in i det, det som okej, jag är tillbaka liksom. Mm. Uh, jag vet hur det här fungerar. Jag vet vad jag kan förvänta mig. Uh, medans det förra spelet var liksom, det var verkligen Uncharted Territory för den serien. Och jag hade ingen aning vad jag var kunde förvänta mig liksom bara rent spelmässigt. Så att... Uh, jag tycker att de... De, de har, Båda har sina liksom... Uh, bedrifter. Um, jag tycker det är svårt. Alltså mm. jag, jag tycker liksom kvalitetsmässigt så är det väldigt jämnt. Mm. Men precis, jag tycker också att det är väldigt bra. Jag tror att mitt största problem med Ragnarök är att det känns verkligen som att de har försökt klämma in två spel i det. Eh, eftersom planen från början var ju att ja, men det skulle vara en trilogi och sen så bara, äh, men det, precis som vi har snackat om här också, liksom att det, det, ska, det ska, ska teamet arbeta liksom på samma gren av den här berättelsen liksom i 15 år innan vi får mm. en upplösning. Så vi, vi, liksom, vi kör på i det här spelet. Eh, och jag tycker de, överlag så lyckas de väldigt bra med det men ibland känns det som att de gapar lite efter lite mycket. Eh, och och liksom det gör att vissa karaktärer kanske inte får det utrymmet de hade behövt. Eh, men annars så tycker jag också att det, det är väldigt bra. Men jag tror att jag föredrar det första spelet. Eh, och ett, En grej är mycket för att det var ju faktiskt en ny del för serien och liksom de nailade mm. det ganska hårt. Eh, och var så liksom här att wow, det här är liksom inte God of War som jag sett förut. Eh, men sen gillar jag ju verkligen det här med att när spelet väl var slut i ettan så kändes det verkligen som att man hade... Alltså, man har liksom åstadkommit det man satt sig för att göra från början. Liksom. Du vet det här med att ja, men vi ska sprida min döda frus och eh, Atreus mammas liksom, aska på den plats hon har velat ha. Liksom. Och mm. det man, så här, att när, när man väl har gjort det, då är det liksom så här... Ah. Liksom, jag, känner mig verkligen, jag känner att jag har tagit del av den här resan och jag känner liksom att jag är, jag är liksom klar. Jag tycker mm. inte att Ragnarök landar lika bra. Man står på toppen både fysiskt och mentalt i första ja, spelet. Men Precis, det var verkligen så här, man bara, åh, vil, vilken grej. För, att det här... för det var ju liksom en, en, en resa. Liksom alltså i, alla, ja. i alla bemärkelser. Ragnarök är inte lika mycket av att okay, vi har typ en startpunkt och sen har vi ett slutmål. Där det är det mycket mer diffust liksom, för att de, de... karaktärerna vet ju inte ens i början liksom, exakt vad det är de ska nej, göra. Eller vad de... Nej, men precis. Och det <laughs> de, de, de är ju helt okej. Okay, men jag tycker liksom att slutklämmen, alltså när man kommer verkligen till slutet, är det lite så här att oj. Alltså, jag, jag känner att jag, man liksom, precis som du sa, man, man är så toppad liksom, av allt som har hänt. Och sen så bara, det är som en fis i vinden lite. Så, här, så är det bara så här, oj, okej, okay, det, det var slut nu liksom. Eh, men det, det, är, det, är, tänker, alltså, det är lite nitpick pic av mig där. Men jag tyckte verkligen ettan landade så bra. Och jag tycker Ragnar kommer inte riktigt upp i samma hög. Även lite det är jag jag, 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 jag jag sitter inte här och säger liksom att okay, det här är ett felfritt spel, perfekt. Uh, det kommer vara lättare att gå in lite mer på vilka liksom, specifika delar som inte mm. landade när vi gör spoilercasten här framöver. Uh, men... Alltså på det stora hela så är det liksom... Jag bara, som sagt, jag, jag kände verkligen det när jag spelade. Liksom, att det är inte ofta man, man får ett ett sånt här spel. Helt enkelt bara för att de är så liksom... Alltså borderline, omöjliga att, att få ihop. Mm. Och jag håller med om att det är liksom, Det känns lite som att de har försökt klämma in två spel i ett, liksom bara rent handlingsmässigt. Mm. Uh, men i slutändan känner jag också att det är rätt val att, att göra det på det sättet de gjorde det. Och jag är, trots att jag liksom till viss del kan hålla med om att det är liksom vissa grejer som inte får ta riktigt den plats som de kanske förtjänar, uh, vissa sidokaraktärer som jag känner att man hade förmodligen kunnat göra mer med. Uh, men de viktigaste karaktärerna känner jag ändå får sin upplösning och, och den tid som krävs. Och trots att det är liksom Ragnarok, vilket är liksom den här mytologins motsvarighet till jordens undergång. Och att allting är så massivt och insatserna är så enorma. Så lyckas de ändå göra liksom ett spel som har gott om de här liksom mer sombra. Um, intima ögonblicken. Vilket var en ja, grej som jag vet att vi liksom var lite oroliga för när vi var klara med förra spelet. Liksom Att okej okay, nästa spel kommer förmodligen trappa upp allting så jävla massivt att, det liksom, att man kommer gå miste av den här liksom eh, mer intima eh, berättelsen som ligger bakom allting. Och jag känner att det lyckas de jävligt bra med. Um. Ja det finns så himla många bra scener mellan Atreus och Kratos. Och Kratos liksom att, och andra karaktärer också. Absolut, men jag tycker um, verkligen att de, de har nailat relationen mellan Kratos och Atreyas som de liksom absolut. tar vidare från det första spelet. Och där liksom så att Absolut liksom De scenerna jag tyckte var gripande, mest gripande kom liksom därifrån. Ja. Um, Hur känner du Amanda? Ja, alltså jag ska ju naturligtvis inte spoila berättelsen för det är ju vad vi har vår spoiler cast till. Men om man är väldigt känslig för typ indikatorer, spola fram typ en, två minuter. Jag tycker i slutändan att berättelsen kanske är lite säker. Det finns ju ett specifikt tillfälle i spelet när någonting händer och berättelsen vänder. Och sedan blir det lite granna <coughs> som att det inte spelar någon roll och sopas lite under mattan. Och det tycker jag är lite synd. För att sedan blir det liksom inte fullt så starkt igen, tycker jag. Jag tycker på det stora hela att berättelsen är naturligtvis fin och det finns väldigt många fina ögonblick mellan väldigt många olika karaktärer. Och just det här karaktärsbiblioteket är ju någonting som verkligen är till spelets favör. Just liksom att alla karaktärer känns som att de har liksom en tydlig bakgrundsberättelse redan vid ritbordet. Vilket gör att karaktärerna liksom inte bara känns som endimensionella karaktärer utan de känns som personer. Som har känslor, som har åsikter. Och det är det jag uppskattar väldigt mycket med spelet. Liksom. Hur allting är sammanvävt och liksom vilken kärlek man ändå har gett till det liksom, på ett, ska man säga? ett berättelseplan. För att på, på just den biten så är det ändå väldigt starkt. Men som sagt, jag tyckte att det var kanske lite säkert om man ska vara helt ärlig. Sedan så kände jag ju naturligtvis att jag var klar, när jag var klar att “wow, eh, det känns som att jag verkligen har gjort någonting stort”. Eh, jag tycker att det är lite svårt att mäta det med förra spelet, precis som du sa Oliver. Jag vet mm. inte riktigt eh, hur jag står mellan de två. än riktigt heller. Men Nej, det är för... när det har lite till så kanske man får se. Ja, ja men alltså om, om vi säger om typ fem år så kommer det vara lättare att liksom peka på vilket som står ut i minnet mest. Och... Uh, vilket som hade mest impact. Men just nu, och, och det är liksom som, som precis som vi nämnde förut liksom att när förra spelet kom så kändes det nytt och fräscht och spännande och mm. det var liksom en helt ny inriktning för den serien. Uh, men det här spelet ja, det, gör också Det är det som, som gör det svårt. Liksom just det här med att första spelet var en sån vändning att det blir vara oj! Precis. Kan God of War uh, vara så här? Men, uh, men sen har vi också liksom det, typ, det vanligaste klagomålet från folk med första spelet var liksom bristen på fin variation och och, äh, återanvändande av liksom, minibossar och grejer. Och det har de ju typ äh, verkligen äh, <gjort>, gjort någonting åt det här spelet. Det känns som att de slänger liksom en ny ascool miniboss på det var, varje timme. Och äh, det... Alltså, det, det, ja. Nej. Jag, det, jag, tyck, jag finner det svårt att liksom rättvist sammanfatta det. som är som liksom, kulminationen av alla departement inom liksom... spelmakande. Som arbetar på liksom optimal capacity. Alltså det är typ en helt makalös... Ett makalöst resultat av liksom fantastisk... Liksom fantastiska artists, tekniker, designers, skådespelare, författare. Um, arkitekter, konstnärer, liksom alltså... Om man bara, om man bara liksom tar liksom lite tid och uh, verkligen... Um, ska man säga? Pay attention. Tittar ordentligt på bara liksom på dina omgivningar. Liksom i ett random hus eller liksom i... Som i Sindry's hus eller uh, i... Uh, med vad som helst. Liksom. Alltså, så mycket detaljarbete som har gått in av liksom, studions konstnärer. Med liksom, inristningar i bara dörrar och liksom, hur mycket eh, uppsåt man finner i de min liksom, minsta detaljer. Um, och det är den lyxen man kan ha liksom, när man är liksom, en av världens mest eh, man säga. best funded studios. Ja, man, man har verkligen råd, liksom att man, man, man anställer liksom de bästa. Och man har tiden och liksom resurserna för att verkligen gå liksom supernördigt in i varenda liten detalj. Och... Eh... Mm. Nej, det... mm. Jag är grymt imponerad helt enkelt. Det... Ja, vilket spel. Mm. Men Oliver, du har ju också spelat ett annat spel. Eh, förutom Halo Look War. Du har ju spelat ett spel som heter Signalis. Mm. Eh, Vad är det för någonting? Eller Signalis som jag sa. Men tydligen ser man Signalis. Eh, skitsamma. Det, det finns på Game Pass. och jag... Jag hade hört talas om det bara liksom av hastigast. Där liksom ett par personer som jag följer på Twitter hade nämnt det och sagt att Åh, det här är mitt game of the year. Det är typ liksom nästan skräddarsytt exakt för mig. Um, och jag bara okej, okay, ja, det här liksom, det är så här, gamla skolans survival horror-spel. Och, och, det är precis vad det är. Så din fråga är vad är, vad är signalis? Det är, det är liksom ett Playstation 1 era survival survival-horror-spel. Så typ Resident Evil, Silent Hill då? Ja, med allt som det kommer liksom. Både sett till... Låsta kameravinklar? Ja. Tankkontroller? Nej, by default så är det vanliga liksom att hon rör sig högre ifall du tycker högre, men, men du kan ställa in tankkontroller om du vill. Du, du kan ställa in så här crt filter om du vill. Så att det är verkligen så här att de vet vilken typ av nostalgisk upplevelse de vill återskapa. Det, ja, nej, det, det, det är inte svårt att se liksom var inspirationen kommer ifrån. Um. <laughs> Till skillnad från typ Resident Evil som har lite mer dynamiska låsta kameravinklar. Liksom att, okay, du, du har liksom alltid typ den mest eh, specifika eh, vinkeln av eh, utrymmet du befinner dig i. Så här är liksom, kameran är alltid liksom isometrisk. Att, eh, du har liksom inga coola särskilda kameravinklar för specifika rum utan det, det är alltid liksom snett överifrån. Vilket gör att kontrollen fungerar också för att alltså anledningen till att man har tand är för att när man byter kameravinkel så, så liksom förändras ju relationen till vilket, vilken riktning du tycker med kontrollen. vilket Det, det mm. händer inte här för att höger är alltid höger. och Upp är alltid upp. Um, jag har inte riktigt fått grepp om storyn så jag, jag, jag skulle vilja berätta liksom, typ sån här lite elevator pitch om vad storyn handlar om. men Alltså så jag vet så är man någon form av Android som vaknar upp på ett trasigt rymdskepp som du liksom måste, vad ska man säga, ta någon Nage, escape out från. Äh, mm. Och så landar man på en planet eller en måne eller, liksom, eller någonting. Det, det är lite diffust. Uh, och, jag, och jag är lite av att inte varit jätteuppmärksam faktiskt. Uh, det, jag tycker att liksom spelet i sig är kul nog. Um. Och det är också ganska mystiskt. Liksom. Det, det, det börjar inte med... Tänkte du säga mysteriskt, Oliver? Vad sa du? Tänkte du säga mysteriskt? Mysteriskt? Ja, det kanske jag... Ja, för Det ja. brukar jag alltid säga om man heter mig för det, för jag säger att det är mysteriskt. Mysterious och så ja, översätter man det snabbt i huvudet. Um. Men, det, men det, liksom, det finns ingen, du får inte mycket av en backstory när du börjar och det är det, liksom, inte mycket dialog och det är inte mycket, alltså det mesta av berättelsen eh, får du genom alltså, konstiga drömsekvenser men också liksom när du typ, hittar eh, papper och grejer omkring i omgivningarna. Eh. Men som sagt spelmässigt så är det ett old school survival horror-spel. Det är inte läskigt ärligt talat. Det, jag tror till och med att Amanda hade klart det utan att skita knäck. Um, utan det är liksom det är survival horror liksom på ett mekaniskt sätt. Att det, ja, det är dåligt med ammo, du har väldigt begränsat med um, inventory space och uh, du hittar grejer som du liksom behöver kombinera och sen lista ut vart de hör hemma. Uh, det är ganska kul pussel med olika ciphers och grejer du måste lösa för att få typ en kod som du behöver för att öppna den här grejen som sen ger dig en nyckel som du sen ska använda här. och uh, um. Så det är den mm. typen av spel. Och det är, jag har rätt kul med det. Just nu är jag på spelets första boss så jag, jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Men... Ah, okay. jag, hoppas, eh, jag hoppas hinna klara detta innan The Callisto Protocol kommer. Mm, och det är på fredag. Mm. Det ska bli kul. Har du lyssnat äh, på den här? Eh, jag skulle precis de säga det. Ja, den här teater, radioteaterdramat som de har släppt. Med Gwendolyn Christie uh, och Michael Ironside. Precis. Uh, ja, det har Så jag har hört de fem första. Jag tror att det kommer ett till. Ett, mm. ett sjätte nu på releaseveckan. Uh, och hur långa av, lång avsnitt är det? Ungefär 20 minuter. Ja, ah, okej. Okay. Är det bra då? Det är helt okej. Okay. Alltså, alltså mm. De är välproducerade, talangen liksom. liksom seriens liksom performance är duktiga. Som Gwendaly Christie är bra givetvis. Mike Lionside är bra givetvis. Uh, och jag tycker att det, det är en jävlig kul, ska man säga, ungefär som en liten snabb backstory bara för att ge dig ett hum om världen. Du kommer få lära känna mer när spelet kommer. <kör> man, man får lite kontext. Uh, och uh, den har liksom ingen, från jag tänker typ Hunter Truth som kom, vilket är liksom det närmsta mm. som jag har konsumerat. Det var så här, en 3 for 3 podcast han gjorde det inför Halo 5. Um, det var Keegan Michael Key av alla personer som uh, var, jag kommer inte ihåg så mycket, men han var väl typ någon journalist eller någonting som jagade info Master Chief och det var liksom ett, ett mysteriskt. <laughs> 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 uh, men här så är det liksom, det finns ingen berättarröst eller någonting utan uh, saker och ting händer och man får själv liksom det är som att man, man, uh, man visualiserar vad som händer i, i huvudet själv. Mm. Uh, och det berättar greppet det, det är ganska coolt för att liksom, det är så mycket mer än bara någon som berättar grejer för dig. utan att Det, liksom man, det är mycket så ambient uh, ljudeffekter och grejer. Liksom. Uh, man hör liksom, ifall de traskar genom typ, uh, en kloak eller någonting så, så, så hör man det. Och uh, när uh, det börjar komma monster så, så hör man dem. Och uh, så det, det är väldigt effektfullt, men när det kommer till dialogen så blir det, eftersom att vi inte ser någonting, så måste skådespelarna eller karaktärerna liksom nästan beskriva vad som händer ibland. Liksom. Och det blir mm. lite awkward, för jag tänker att okej, okay, som första gången de kommer i kontakt med en sån här biofage. Och de måste ja. beskriva hur den ser ut liksom. Och och den reser sig och den tittar rakt på oss. Och jag bara, alltså man hade inte sagt det liksom. Nej. <laughs> I verkligheten. <laughs> det var någon som stod bredvid. jävla dum. Hur vi ser att den reser på sig och inte tittar på oss. Vad fan snackar du om? <laughs> Precis. Men förutom det. Och att den kan bli. Den har liksom. Ett ögonblick den kan bli lite melodramatisk. För att man får reda på lite. Liksom, I avsnitt, Gwendille Christies backstory och för att hon har typ PTSD och får liksom panikattacker. Och man förstår att någonting hemskt har hänt henne. Men det är först i mm. femte avsnittet som hon faktiskt berättar om det. Och då är det lite så här typ story time. Du vet Alla karaktärerna bara sätter sig i en ring kring henne och hon berättar det här liksom. Uh, med väldigt, uh, ungefär som att hon liksom läser ur en bok nästan. Mm. Uh, men som sagt, jag, jag tycker den är spännande. Det har varit kul lyssning när man liksom har städat och gått ut med soporna eller varit ute och promenerat. Och eh, det gör faktiskt att jag blir ännu mer sugen på spelet. För att nu är det liksom bara, åh, oh, cool. liksom, vilka av de här karaktärerna kommer dyka upp? Och, och även, eh, man får liksom reda på lite om ett par av karaktärerna som man vet kommer vara med. Som, som eh, eh, Fukuharas karaktär, jag kommer inte ihåg vad i förnamn, men hon som är med i The Boys. Ja, ah, precis. Eh, att, okej, okay, hon är liksom ledaren för den här typ, terrororganisationen som egentligen bara är liksom en frihetskämpelsrörelse antar jag. Uh, mm. Och även Sam Whitworths karaktär som är liksom the warden på det här black... Um, vad fan heter det? Inte black it. Black... Uh, black it Batman. Ja, precis. Men det är någonting black, någonting prison. Um, och han verkar vara ett riktigt <laughs> Ja. <laughs> Så att... Eh, för man är intresserad av Callisto Protocol och liksom hade velat ha liksom lite mer eh, backstory om liksom vad den här... Hur, hur den här världen ser ut. Liksom vad är typ 3 -4 år? 3 400 år in i framtiden. De, de, de pratar om USA som... Den kallas nu officiellt The Failed State of America. <laughs> Ja, spännande. Och jorden är liksom rena helveteshålet liksom. Alltså det, det är typ, alltså det, de stackars jävlar som fortfarande är på jorden, de, de lever i misär i princip. Jorden är förstörd. Mm. Eh, vet man, vet, alltså, har man fått reda på typ, var har människorna befolkat, alltså var, var är liksom då huvudsätet för mänskligheten om det inte är jorden längre? Jag får, inte upp, jag får inte känslan av att det finns ett huvudsäte utan det är, folk är utspridda. För man är väl på Callisto i spelet va? Mm. Eh, men det är liksom inte... Vad va, va, va har liksom den planeten eller månen för funktion? Vet man det? Liksom att är, är, är det liksom väldigt många som bor där eller är det liksom bara...? Ett... Mm. Nej, så, nej, som jag förstår du så är det <coughs> bara att det är liksom... Det, det, Callisto det är, en av, det är Jupiters näst största mm. måne tror jag. Och det... Så vitt jag vet så är det liksom inte, Det är inga som bor där. Alltså det, det är där de har liksom mänsklighetens värsta avskum. Det är typ. Ja, precis. Så det, det är som en, Alltså det är typ som ett <laughs> överglorifierat liksom fängelse då. Ja. Typ. Är det Io som är den största månaden? Jag tror det. Uh, men tänk, tänk liksom om ni har sett Alien 3. Mm. Så alltså det fängelset som den feminist bär på, det är typ det enda som finns på den planeten. Liksom de är ja. helt avskärmade från resten av mänskligheten. Mm. Um, och, och det är liksom, ja, jorden är bad news liksom. det, det är ingen mm. vill vara där för man, man har alternativ. Ja, det är spännande. Får se, se om det här... Jag anser att det här spelet ändå kommer bli relativt framgångsrikt. Eh, får man se då om de, hur de broderar ut den serien, om det blir en serie? Mm. Ja, alltså marknadsföringen har ju varit eh, bra. liksom, de har, de har haft mycket material nu det sista. Eh, och mm. folk pratar om det. Så att jag tror att eh, det lär inte floppa. liksom, Jag tror att det är deras eh, första spel som striking Distance kommer Det, det. det kommer sätta dem på kartan. Får jag bara hoppas att, det, jag verkligen hoppas att det är bra och sen så att jag, det jag är mest orolig för det är att det liksom ska kännas lite för mycket dead space. Alltså Det är, liksom att, det är inte så här att oh, det här är steget, det här är liksom nästa steg. Utan det är liksom så här... aha, det här är Det här är dead space, typ. Det, det är ju det, är liksom det hur ska man säga? mest troliga av katastrofscenarion. Eller eh, ja, inte katastrofscenario, men liksom. Katastrofscenario. det är liksom så Det är ju mer troligt än att spelet skulle vara liksom piss. Att det bara känns lite för familjärt. Ja, alltså jag hoppas... För att jag tror att det är mer actionfokuserat än skräckfokuserat. Det är i alla fall den uppfattningen jag fått när jag hört intervju med han Glenn Schofield som är det är väl Studio director, tror jag. Oh. Eh, liksom det här med att okej okay, men vi. Vi liksom gjort ett. Alltså det är ett actionspel med skräckinslag om man säger. Mm. Bara så inga uh. rymdfantaster kasta kottar på mig. Så är Io den tredje största månen. Den är... största är Ganymedes. Och den fjärde är Europa. Vem, har tagit den, vem tar den största månen och döper den till ett jobbigt namn som Ganymedes? Jag vet inte ens om det är så det uttalas. Nej, men det, är det, så, det är så det bokstaveras. Det, det så vi säger det. En ansett att jag har hört talas om Io eller Europa är för Destiny. Uh, okay, Europa uh, visste jag om och Io visste jag om. Jag har säkert hört Gardimeris någon gång också. Calisto uh, Ka låter coolast av dem. Ja det gör det. Men, uh, um, det. Det ska bli kul att spela det faktiskt. Jag har ett halsband jag, med Calisto på. Men, men jag, jag, jag funderar lite på liksom, alltså, det här med dead Space och grejer. Och det är en sak som jag hoppas att... Jag hoppas att Callisto inte har liksom, en motsvarighet till Plasma Cutter. Liksom att det första vapnet du får är typ, det enda du behöver genom hela spelet. <laughs> jag tror inte det. Det är uh, inte den uppfattningen jag har fått i alla fall. Nej, inte jag heller. Men det är liksom... För att när, när jag verkligen har liksom tänkt tillbaka på Dead Space det senaste. Och det, är lite som, det är lite som det här liksom Halo-problemet liksom. Att magnumen är så mycket bättre än typ allt annat. Och... Eh, eller ja, alltså... Är inte den bästa jämförelsen för att... Eh, Halo har så mycket liksom bra eh, utility-vapen också men... <kör> I Dead Space, så de, de ger det verkligen liksom det enda vapnet du behöver direkt. Och allt annat känns... Det, det finns inget vapen i hela resten av det spelet som, som är liksom uh, bättre i någon annan situation. <laughs> mm. uh, och många av dem är liksom bara men jag kommer inte använda detta ens. Typ som den här Rippern som håller ut en sågklinga i luften och inte gör ett skit. Uh, eldkastan. Och... Uh, Force gun, contact gun och alla de här grejerna. Liksom att man, man försökte göra typ, okay, det typ... Vi kan inte bara slänga in liksom en regelrätt gun För att grejen är liksom att vi, Isaac är en engineer. Och vi behöver göra att vapnen är liksom typ olika sorters engineering tools. Uh, så att... I Callisto alltså jag tar hellre fyra distinkta vapen som faktiskt fyller olika funktioner. Än typ åtta liksom. Där jag bara kommer använda en av Mm. Och sen hoppas jag inte att det finns en knapp som säger exakt vart man ska hela tiden också. Mm. Ja men kul. Det, det ska bli jättespännande att spela tycker jag. Mm. Eh, jag har ju fortsatt med Pokémon i veckan. Eh, vi spelade väldigt lite förra veckan när vi pratade om det. Så att jag har försökt ta mig längre in i det och eh, ja, alltså jag gillar väl den inriktningen de egentligen tar med spelet. Så att liksom till skillnad från typ Arkus som vi spelade i våras eller i vintras. Var ju det att där var ju världen väldigt begränsad i de här olika områdena så att du hade liksom inte... Det var inte en helt sammansatt värld och sen så fanns det liksom inga städer ute liksom i de olika områdena. Du hade ju liksom din lilla by. Som liksom fungerar som spelets nav och sen så därifrån gick du till resten av delarna. Här har du ju allting sitter liksom i ett så att du Ja, men Du traskar över kullar och berg och, och stigar och sånt och sen så kommer du liksom till en stad och då går du bara in i den och så är den där precis som i vilket liksom Open World-spel som helst egentligen. Eh, vilket liksom känns rätt så spännande egentligen när du kommer till ett Pokémon. Liksom. Det är så att Jag behöver inte ladda för att gå in i stan utan liksom så här, oj, här var det bara liksom hus. Eh, så den friheten gillar jag. Och sen just det att alla Pokémon syns ju. Så att när du liksom går över fält då är det liksom, så här, men här är typ en, en, liksom en flock med fåglar. Eh, eller här är liksom eh, ja, Pikachu eller någonting sånt. Så det gör ju liksom att redan på förhand, så att där ser du en Pokémon som du inte har fångat tidigare. Eller där ser du en ny Pokémon som du har sett förut. Så bara oj, vad är det där för någonting? Gud vad kul. Eh, så det gillar jag också jättemycket. Sen så är det liksom, i Arkeus så hade de ju typ att liksom striderna fungerar helt annorlunda. För att du, du slogs ju inte primärt utan du kunde liksom fånga Pokémon genom att bara kasta bollar på dem direkt. Liksom. och sen så hade du otur så kunde du liksom typ bli omringad och du behövde fly därifrån. Så händer ju liksom inte riktigt här utan det är ju så att du går in i en Pokémon. Sen så hamnar du liksom på en match. Det blir ju som liksom en typ arenastrid liksom, och sen så får man ju köra då. din Pokémon slår och den andra Pokémon slår. Och sen så får du det. Så. Men det, och Jag var ju liksom rädd att så här, att ah, kommer det kännas som ett steg tillbaka? Men jag, jag, jag tycker ändå det funkar väldigt bra här. Att, liksom att man tar det här liksom, äldre systemet som man har haft sen serien start egentligen och så bara lägger man in det i en ny kontext liksom så att det liksom fungerar mer och mer smidigt. Det, det tycker jag fungerar. Så jag är egentligen ingenting emot det. Men sen så är det, det att jag tror största problemet just nu är att världen är rätt tråkig. Alltså jag tycker inte att den, den liksom öppna kartan är liksom så här superintressant att utforska. Eh, för det pratar ah, liksom du, du kan gå liksom hit och hit och hit och så, så liksom hittar du någonting nytt. Vi liksom uppmanar dig till att utforska. För att det är liksom, varenda karaktär säger det till dig. Du, bara, men du kan gå vart du vill. Du behöver inte följa den här liksom utstakade vägen. Utan gå, gå hit eller dit eller ja, gör vad fan. Eh, och jag är bara Okej, okay, men om jag springer upp till den här toppen av berget. Vad kan jag hitta där? Jo, jag kanske hittar liksom en pokéboll med en temi liksom, Precis som det var i 2D-spelen. Och det är liksom bara det är okej, okay, Jag brukar inte liksom hålla på så mycket med de här technical machines och sånt och lära mina Pokémon nya moves. Utan man plockar upp dem och så har man dem och sen så det är det. Typ. Eh, så att det, är så att, det är inte jättespännande att göra det. Liksom att jämför till exempel med ett spel som Breath of the Wild där det var så att okej, okay, men jag kan hitta ett nytt vapen, vilket jag behöver för att vapen går sönder så fort. Eller jag kan hitta en skattkista som gör att jag blir starkare. Eller jag kan typ hitta en shrine eller vad som helst så att liksom jag får ett pussel eller någonting sånt. Men här är det bara så att oh, du går upp till berget, du får en pokéboll och sen det är det. Så det är liksom inte heller speciellt givande att utforska på det sättet. Alltså visst, man kanske kan hitta liksom Pokémon som man inte har sett tidigare. Men vad jag vet så finns det inte så här någonting uttalat att på den här bergstoppen så spanar bara den här Pokémon. Utan liksom de, de kan ju liksom finnas ja men, lite var som helst i det område de spanar. Då. Så att det liksom blir ju inte så här att jag har behövt göra den här jättelånga typ vandringen upp hit för att just hitta den här specifika Pokémon. Än, jag har ju bara spelat åtta timmar så att jag vet inte om det händer senare men, men det här är inledandet. Eh, och då blir det så här att. Då tycker jag liksom att, att om, man, om man jämför då kartan med 2D-spelen till exempel. Eh, då är ju de mycket mycket mer spännande även om de är så pass mer begränsade. För där är det ju verkligen så att går du genom en, liksom en Route eh, 13 eller whatever. Då är det så här att här har du liksom stigen som går. Du kan inte gå så mycket runt omkring det. Men liksom med tanke på hur hon liksom satt ut, om det var vatten, eller om det var en skog eller om det var liksom typ stora gräsfält, så var det ändå en ganska visuell skillnad. I det här spelet, om du liksom då ska komma till en skog, då kanske typ på sin höjd typ tre träd på ett stort öppet fält. Men i de gamla spelen så är det också liksom en mycket mer kompakt struktur och mycket bättre planerat. Ja, absolut. För du är ju inte så fri. Här ska du liksom egentligen kunna ta dig mycket lättare runt omkring överallt. Men det är så att, var är skogen? Liksom det, det blir så att världen blir ganska tråkig och, och platt. För att liksom det, det jag egentligen skulle kunna jämföra det mest med, det är liksom så här att hur kändes det när man gick ut i Ocarina of Time första gången till exempel? Alltså, typ, det kan ju varit en av de första gångerna man spelar liksom ett spel som egentligen var Open World. Man bara shit, alltså det här stället är så levande. Och så spelar man Ocarina of Time idag och man måste säga okej, så jävla levande är inte den här världen. Men liksom 97, 98, då var det liksom det shit. Men nu är det liksom 2022 och man kommer hit och man känner att ah, här är skogen. Liksom. Vad kul att här är en buske och en sten. Ja, men lite så. Och det, och det, är liksom, det tycker jag är det mest tråkiga. Och sen så, alltså, som sagt, Det sa vi förra veckan också, spelet kör som skit. Det är liksom så här, typ, det liksom delay när man går in i matcher. Man så här bara, hakar det spelet sig eller tar det bara lite längre tid att ladda? Eh, jag hade en, en så här, när man går till gym och sånt så måste man göra en gym challenge innan man kan liksom möta själva ledaren och det kan vara lite olika aktiviteter. Så igår så skulle jag liksom leta efter tio stycken eh, Sunfloras som är en Pokémon. Man ska liksom bara hitta dem. Och sen så går man till dem och så trycker man på dem och sen så följer de efter dig tills du har hittat liksom resten. Och det är bara att spelet klarar liksom inte av att köra deras animationer i full bildhastighet. Eh, som din karaktär, så de hackar ju fram. Precis som du vet när man kör så här Mass Effect 3 och kollar lite längre bort och man ser att det är en så här karaktär som hackar fram. Eller, eller ja, men i vilket spel som helst, när man liksom ser att när du tittar på horisonten och ser en liksom karaktär så ser det ut som den rycker fram. För att liksom spelet sparar resurser så att den inte ska behöva liksom rendera upp det för att det är inte är in, i din närhet. Här gör det så när faktiskt karaktärer står precis bredvid dig. Och Det är bara så här... Det är så... Det är tekniskt undermåligt. Liksom, om man jämför till exempel Senar Chronicles 3 som släpptes i somras. Som också är ett spel med en stor öppen värld och sätter man de här bredvid varandra. Det är som natt och dag. Alltså, man skulle inte ens kunna tro att det här hör liksom, till samma maskin. Eh, eller att Pokémon skulle liksom, vara den här stora serien som är liksom. Det är ett av de största varumärken i hela världen. Eh, så att det, det är också jättesynd och det har jag liksom, sett olika spekuleringar om varför det beror på. Jo, för att Game Freak måste släppa typ ett Pokémon varje år så de har liksom inte det finns inte tid till att liksom sitta och optimera ordentligt. Liksom I år har de ju släppt alltså, detta spelet och sen släppte de Arceus i våras. Och sen hade vi Diamond and Pearl som kom förra hösten, vilket förvisso inte var Gamefreak som utvecklade det själva utan det var en annan studio. Men det kanske också liksom har tagit resurser från dem för att säkerställa att det blir som det blir. Eh, så så det är så här att. Det här spelet hade liksom behövt ha mer kärlek. Alltså det, borde bara ta, det borde inte ha släppts den här hösten. Det borde liksom ha, håll på det tills det liksom är så bra som det behöver vara. Eh. Undrar också vad som hade hänt om någon annan fick möjlighet att utveckla Pokémon? Alltså jag hade gärna sett att Monley Soft hade fått göra ett Pokémon. Och de som utvecklar För att De liksom har, de, har liksom de här stora världarna. De kan också göra stora liksom, monster och liksom placera ut dem i, på kartan. Eh, så att, liksom, hela grundkonceptet liksom, för hur det ska kunna se ut finns där. Så att, Jag hade jättegärna sett att de gör det. Eh. Men en annan grej som också är nytt för det här spelet är ju det att du, nu är det ju egentligen inte en linjär väg, utstaka, utan det är liksom tre olika områden som, liksom, som storyn berättas i. Och det är ju först att du vill liksom bli the champion och klara Och Då har du de här åtta gymmen du ska ta dig till. Eh, sen är det... Oh, vad fan heter de nu? Typ Team Star eller någonting sånt. De, de har någonting med stjärnor att göra, men de heter inte Team Star. Men det är i alla fall, de har liksom baser ut på, på eh, kartan som du liksom då ska ta över. Typ som Team Rocket antar jag. Ja, men exakt. Fast de är liksom inte... Eller Team Galaxy som det hette också. Ja, men, men de är inte onda. Eh, det är liksom ett, ett, ett Spelet kretsar kring den här stora akademin som är i mitten av kartan som du är liksom en student på. och Det är liksom därifrån det är där du tar utgångspunkt för att liksom, ah, göra det du ska göra. Och de här då, Team Star, som de inte heter. men eh, De är ju typ så här studenter som Gone Rogue. Eh, och liksom så här, ah, och Då ska man liksom försöka hindra dem och så här, vad, vad är det som har hänt egentligen. så att det, det, är liksom inte här, det är inte så att de tar över Pokémon och ska förslava dem som Team Rocket. Eh, och sen har du också en typ så här, Legendary path där, liksom, där det finns liksom Pokémon som är så här skitstora som du hittar i världen, så Det är typ en större variant av en vanlig Pokémon. Och så har någonting hänt med dem. Och då är det en annan student som liksom håller i det. Han heter Arven. Han, han har då en Pokémon som är jättesjuk som man försöker rädda. Och i de här olika platserna som finns på spelet då finns det typ en ört som ska kunna hjälpa det. Och då får du liksom följa med på den svängen och liksom se grejer. Så det är de tre områdena. Eh, och I marknadsföringen har man lite så här, ah, men Du är, du är fri till att gå vilket håll du vill. Men det är bara det att. Ett. Eh, du kommer till områden där folk är för hög level för dig. Eller liksom Pokémon och, och tränare och sånt. så att Du måste liksom byta riktning. och du, Därför kan du heller liksom inte... Jag skulle inte kunna köra jag tror, åtta gym på rad. för att Jag tror att efter ett tag så kommer du till en punkt att nej du kommer inte till det här gymmet nu. För du måste, du måste klara den här delen i en av de andra grenarna först. Så att jag vet att jag har en stad som är liksom helt avskärmad på grund av Team Star. liksom har tagit över det området. Som de inte heter. och, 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 och det är så att Då måste jag ju liksom göra det. Så jag kan inte bara ignorera den delen heller. Eh, så att man inte är helt fri att göra vad man vill. Så det blir väldigt mycket att man springer fram och tillbaka. Eh, och sen har man ju Man har ju den här legendariska Pokémon med sig från början också som typ fungerar som din, liksom, ditt färdmedel. Så du rider på den, den simmar med dig och liksom så. så att du, Det är så du liksom tar dig runt på snabbast sätt. De heter Team Star. De heter Team Star! Jag tror inte de hette Team Star. Det var därför jag sa nej det kan inte. Jaha, då är det Team Star. Ignorera alla mina Protester mot Team Star, men då heter den Team Star. Uh, du tänkte förmodligen, det kan inte vara så fantasilöst. Nej, det var lite så jag kände. Uh, så att jag gillar spelet liksom för att det är Pokémon. Uh, jag tycker det är rätt så trevligt. Men alltså, ska man ändå göra ett Open World Pokémon så känner jag ändå så att okej, okay, men då, då tycker jag att världen måste vara mycket mer intressant. För just nu så är inte den här kartan mer intressant än någon av 2D-spelen. Liksom. Jag är inte så att oh, vad är det där för berg och vad kan jag hitta där? Utan det är så att, okej, okay, där är ett berg som kommer vara jävla pin och gå uppför och så kommer man upp dit så kanske man får en liten TM som man ändå inte vill ha. Det är typ så jag känner. Eh, så att jag hade nästan behövt ha det här liksom att okej, okay, men på den här bergstoppen där kanske du bara hittar den här typen av Pokémon. Eller nu kommer du faktiskt in i en skog och hur, hur ska du då liksom kunna fånga Pokémon här? Jag, jag hade gärna sett ett liksom mer utvecklat system också för att Okej, okay, men när du väl hittar den Pokémon du vill ha måste du göra någonting utöver det för att faktiskt kunna fånga den. Liksom lite så här, typ. Ja men Liksom Kanske låna lite element från typ Monster Hunter också. Liksom det här att. liksom Okej, okay, men för att du ska kunna liksom, slå det här monstret så behöver du liksom, planera lite i förväg. Och Det behöver inte vara lika liksom, komplicerat för att det är ändå liksom Pokémon. Det får inte vara för jobbigt att fånga monster heller, för att, då är det inte kul. Men liksom just det här att okej, okay, men nu är vi i den här stora skogen till exempel. Vad behöver jag typ för att lura ut någon Pokémon som sitter i ett träd? I mål, eller vad som helst. Eh... Så, ja. Jag vill också passa på att offentligt be om ursäkt till Jimmy för att inte jag har spelat så himla mycket Violet. Jimmy har till och med så här passivt aggressivt i vårt dokument skrivit bara Pokémon Scarlet. Ja, för det är bara Pokémon Scarlet som har spelats. <laughs> jag ska spel. egentligen inte skylla ifrån mig. Men nu tänker jag skylla ifrån mig lite. Alltså Grejen var ju den att jag ville ju jättegärna börja spela det här och spela det mer förra helgen. Men sedan så hade vi ju God of War och eh, när jag faktiskt hade sett sluttexterna så fortsatte jag med lite extra lullull och tog lite troféer och sådär och eh, fick eh, några extra uppdrag under bältet och så. Och efter det så kände jag att jag har kommit betydligt längre på Mario plus Rabbids Sparks of Hope. Vilket då gör att jag är liksom redan inne och van med systemet och hur det fungerar vilket då också gör att det blir lättare att plocka upp. Det kräver ju liksom mer ansträngning att ta sig in i någonting som man inte känner sig lika säker på. Vilket gör det lättare att faktiskt plöja ner ett gäng timmar i alla fall i spelet jag faktiskt satte mig med. Och Sen så var min intention att igår spela... Ja, jag Pokemon blev lovad. Hela ner. lördagen skulle vi spela Pokémon. Och sen bara, Så fick jag sitta där. Hade man tittat in genom vårt fönster och sett ett litet regnmoln ovanför mig. Så här med lite sad, Cue Sad Music. Du blev inte lovad hela lördagen. Du blev lovad att vi skulle spela på lördagen. Det är inte samma sak. Hur som haver. Nej, alltså, vi har inget av det så... hände vill jag bara säga. Vi har ju en ganska så standardrutin när vi faktiskt liksom inte har någon tid att passa och sådär. Så då är det liksom att vi bara har lite så här mysmorgon och sen så eh, åker vi och tränar, vi åker och handlar, äter lunch och sedan så har man liksom hela kvällen fri egentligen. Eh, och då blev det att, då tänkte jag att jag börjar spela lite Mario för att sedan kommer jag behöva ta en liten eftermiddagslur innan jag ska skriva om damernas elitserie. Och sedan så blev det liksom att jag var mitt i en match eller liksom på ett slagfält då i Mario. Så då tänkte jag men... innan middagen då ska jag bara spela klart det här och då gick Jimmy och lurade. Jag, jag sov typ tio minuter. Fast du var borta mycket längre. Ja, jag var borta en halvtimme. Hade du tänkt att du skulle klämma in så mycket Pokémon på en halvtimme? Nej men det var ju därför jag fortsatte att spela Mario. Och då tänkte jag att när vi har ätit då kommer ju klockan vara ungefär halv tio kanske. För att vi skulle se På spåret. Och därefter så skulle vi spela med Stefan. Vi kom igång mycket senare än beräknat. Och så tänkte jag att jag skulle spela Pokémon efter vi hade spelat med Stefan. Men när vi var klara med Stefan så var klockan typ halv ett, 21 kanske. Så det blev liksom inget Pokémon. Summa summarum, Jimmy fick spela Pokémon själv. Så hela lördagen blev typ så här, om jag kanske hinner en timme till Pokémon till att det blev inget Pokémon. Jag har väl ändå redemat mig själv lite grann idag i och med att jag har rent. Och jag har tvättat och varit ute med valpen. Jag har valpen. bakat bullar. Det har du också gjort. Jag var också med och bakade bullar. Det var det faktiskt. De blev väldigt goda faktiskt. Ja. Ja, jag, men jag bakade var... dubbelsats som vanligt. Ja, ja, men det finns inget eh, annat. Och ängsliga lilla jag fick för mig att jag skulle göra kanelsnurror. Eh, så jag eh, provade på det och eh, till min stora lycka så blev de faktiskt inte jättefula. Nej, jättebra tja mig! Ja, verkligen. Um... Jag tycker det ser ut att suga röv. Jag vill bara inflika. <laughs> Bullarna eller Pokémon? Pokémon. Bullarna ja. blir säkert kallare. Jag vet inte om jag kommer klara det här Pokémon, Så säger jag egentligen om alla Pokémon-spel. Det gör inte. du faktiskt varje ja, gång. Jag vet. jag vet inte om jag kommer klara det här för att det finns mycket annat jag vill spela också. Men det är så att om det inte börjar bli så att spelet liksom verkligen tar tag i en och liksom om, om, om den strukturen jag sett hittills i den öppna världen inte ändras, då är det liksom såhär att okej, okay, men varför gick vi till... Opo? Alltså egentligen, gå tillbaks till att göra de här 2D-spelen egentligen, för de var bättre. Jag, jag bara tycker att de var, var... Det fungerade mycket bättre. Pokémon Blå för evigt. Mm. Nej, men liksom, jag känner bara att det var mer intressanta kartor. De, de liksom så här, även om det liksom inte är så här mycket tekniskt strul på de spelen. Utan, men men det är också så, de tilläggen som de har lagt till i 2D-spelen, de var också ganska roliga. Och det funkade väldigt bra för det formatet. Jag känner en extra fluff i 3 d liksom bara, bara så såhär blaha. Uh, så att uh. ja. Jag vet inte riktigt. Det, det är liksom så här, det är på väg att bli det Pokémon-spelet i alltid har varit. Jag vet, aldrig, jag vet inte om vi kommer komma dit överhuvudtaget. Jag vet inte hur liksom sagt, världens mest framgångsrika IP uh, kan komma undan med att se så hysteriskt värdelöst ut. För att barn inte bryr sig. Är inte vuxna Ball idioter stand. heller tydligen. Ni sitter där och spelar dem varje år och alltså det mm. jag prov, provocerar mig lite också. Alltså, och att man släpper två spel som är exakt likadana men det är typ pyttsmå skillnader så att man liksom gatekeepar bort allting. Så min stackars idiot i Lillebo behöver köpa båda versionerna varje gång. Vad tekniskt så behöver man inte göra det. Det är läcker med att hitta ett forum och skriva hej jag behöver ha den här Pokémon kan vi byta. Mm. Men ja, jag, jag känner väl så här att ja, en stor del också till att de släpper liksom spelen så... Liksom, för att Pokémon är ju mer än bara spelen. Du har liksom kortspel, det är anime, det är liksom allt det här runt omkring Så att det måste liksom komma in nytt material hela tiden för att de ska kunna göra nya sådana grejer. Så jag tror att det också påverkar. Tänk om men, ja. vilken annan utgivare som helst har gjort. Okej, okay, vi släpper två versioner av Kaelister Protocol. Och det är ett pyttelitet tiduppdrag som skiljer sig. Eller två versioner men av Men sen är det år. också så att det har ju varit deras grej ända sedan 90-talet. Ja, så jag antar liksom att man känner att det är standard ja. för den spelserien. Man tänker inte på det för att det alltid varit så. Ja, men det är i alla fall. Det är, jag tycker att världen är tråkig. Det, det, det är synd. Och Jimmy tycker också att jag är tråkig. Nej. Ja, jag blev lovad Pokémon. Jag fick inget. Jag ska spela det, jag lovar. Sen när jag är klar, jag bara så här, slänger det på hög. Vad hej då. <laughs> jag slutar spela i protest. Men om vi säger så här, hur mycket Mario plus Rabbits har du spelat igen? Ja men skulle vi spela Mario plus Rabbits tillsammans? Ja. Vi har ju spelat det. Och du har ju tydligen inte hindrat dig från att spela det. Nej men jag har spelat mer Mario plus Rabbits än vad du har spelat Pokémon. Jo jag vet jag men. Jag har spelat mindre Pokémon än vad du har spelat Mario plus Rabbids. Ja, jag vet, men jag hade också så här Persona 5 och recensera samtidigt. Och men jag hade också massa recensionsspel, så du får ju ändå tänka på att jag Har du haft, Så vad har du recenserat senaste veckan? Senaste veckan? Ja, men det, Pokémon kom i fredags. Ja, men jag har ju fortsatt att spela det spel jag Ja, ja, men jag, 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 spelade, jag, jag, spelade, tag, jag. jag slutade spela Sonic för att spela det här. Och Sonic som du tyckte så mycket om. Ja, oh, gud. Jag ja, orkar inte lyssna på er två. Nu får du ge dig, Oliver. Nu får du vara med på min sida här. Så jag kan äh. sluta. Nej, du kan spela ditt Pokémon själv. Ja, det får jag ju göra. Är, jag, ja, jag är på Amandas sida här. Hon är vuxen. Hon ska inte behöva spela sånt skräp. <laughs> vad, är, vad, är, vad är det här för skit? <laughs> alltså, Jag kommer ju att spela det naturligtvis. Och eh, utan att kivas. Naturligtvis, vi är inte ovänner på riktigt. Ovän. Ifall någon tror det, Du får vara ovän. Igen. Jag är vän. <laughs> det är ännu mer provocerande. <laughs> eh, men ni hittar oss som vanligt på spesnat.com och där finns också länkar till alla ställen vi finns och ni hittar oss som vanligt i din favoritpodcastapp. Vi finns på Facebook, Twitter, Youtube och loading.se. Ni kan också skicka in mail till oss på kontaktesspesnat.com eller kommentera i, i alla egentligen våra sociala kanaler. Eh, så hörs vi igen nästa vecka. Nu håller du på att glömma någonting. Bra, ja, det? just det! Vi kommer... Det här var bra att du sa, Amanda. Eh, redeemed. Eh, den 10 december så kommer vi köra vår eh, årets spelstream-ish där vi kommer spela tio stycken spel som vi eh, tycker om från gången i året. helt enkelt. Eh, som ni kan hitta på vår Youtube-kanal. Så Vi planerar att börja klockan 12 den 10 december. Så Vi hoppas att ni vill vara med och titta. Då Så kommer jag, Oliver, Amanda och eh, vi bjuder in Matt in igen för att uh, vara med. Martin, Martin. Ja precis. Jag har inte sagt till Martin att vi ska köra en tionde så att Han får ju reda på det nu. Lycka till. Uh, och bara, för att att är, bara för att det är tiospel spel betyder inte att det är liksom i ordningen som vi rankar dem. Och nej, och nej, och det är inte och säkert ens att de, våra favoritspel kommer spelas för att det är inte säkert nej. att de är bra i streamformatet. <laughs> nej, nej, ingen kommer vilja titta på när vi spelar Citizen Sleeper så att det kommer inte vara med. Uh, men Elden Ring. Eh, kanske lite Olly Olly world Det är mm. lite allt möjligt. Vi har inte riktigt bestämt dagordningen men eh, Eldering kommer definitivt vara med. Eh, säkert lite God of War också och kanske Horizon. Så att, eh, vi hoppas verkligen att eh, ni vill vara med och titta för det är så roligt. Eh, så hörs vi nästa vecka. Hej då! Puss i Hej!